Idag är jag lite ledsen. Eller rättare sagt, det här har varit ett litet tag nu, för det var någon vecka sedan här så gick en stor idol för mig och många andra inom svensk idrott och ledarskap gick bort. Han heter Bengt Johansson. Bengan Boys, för er som var med oss på 80- och 90-talet, kommer ihåg ett handbollslandslag där framgångar skördades på ett sätt som svensk handboll aldrig någonsin har skördat framgångar. Och han som var förbundskapten då hette Bengan Johansson. Han gick tyvärr bort här för några veckor sedan efter tidssjukdom, 79 år gammal. Och jag skulle vilja ägna några minuter och en litet hommage till honom och ett litet minnessnack sådär. Det finns individer i livet som påverkar en utan att man kanske ens vet om det. Och Bengt Johansson är en sån för mig i alla fall. Utan att jag faktiskt aldrig träffade, jag fick aldrig chansen att träffa Bengen tyvärr. Och det är något som så här man grämer. Men jag hade nog haft tillfällen i och med att jag varit aktiv inom svensk idrott i många år och diverse sammankomster. Men jag fick aldrig träffa honom. Men ändock så är det så att han har påverkat mig jättemycket och han har påverkat svenskt ledarskap extremt mycket. Och nu tänker ni, handboll, sport i stacken, eftersnack. Vad tusan har det här med någonting att göra? Jo, Bengt Johansson är fader till modernt ledarskap inom svensk idrott och till stor del modernt ledarskap inom svensk affärskultur. Det är extremt många affärsledare idag som har haft Bengan som en förebild för hur man bedriver gruppdynamik, hur man bedriver ledarskap. Decentraliserat styre var nog Bengan en av de första riktigt etablerade ledare som gjorde. Det vill säga, det var inte han som styrde showen. Det var hans lag som styrde showen. Jag minns när jag satt och tittade på ett handbolls-VM en gång och då var jag ganska ung. Jag kanske var 12, 13 år någonting. Och så satt jag och tittade på ett handbolls-VM och sen så gick det, så spelade vi mot ryssen har jag för mig och jag var väldigt engagerad i matchen. Och så låg vi under med två bollar och det var typ 4 minuter kvar. Och så tar Bengt Johansson en timeout. Och nu tänkte jag, nu jädrar kommer han styra upp dem. Nej, han samlar sitt lag, tittar dem djupt i ögonen och säger, ja pojkar, vad gör vi? Och så lämnar han över beslutsfattandet till teamet, gruppen, som var förmodligen ett av Sveriges mest sammansvetsade landslag och idrottsgrupperingar som vi någonsin har haft. I den sekunden så skrek jag framför TVn, vad i vete gör karln? Han är ju tränaren, han är ju den som styr, han är ju ledaren. Varför frågar han gruppen som uppenbarligen inte presterar vad de ska hitta på? Det har jag lärt mig nu, 25-30 år senare, varför han gjorde. Han hade nämligen ett team. Han hade inte en grupp. Han hade byggt ett team som var så sammansvetsat och där ledarskapet var ledare, spelarstyrt, inte ledarstyrt. Det vill säga decentraliserat ledarskap. Han hade satt grundplåten, han hade satt kulturen, han hade satt vad som är rätt och fel, det hade han satt bakom lyckta dörrar när inte TV tittade på och när vi i publiken inte var med. Men på matchen så var det spelarna som styrde showen. Det här var, han var långt före sin tid. Långt före sin tid. Titta tillbaka på lite klipp om just timeouts. Det här är en jätteintressant fenomen. I svenska timeouts, då är det någon i det svenska laget som står och pratar. Flera olika står och pratar. I de andra lagens timeout, då är det coachen som står och pratar och alla i laget står och lyssnar. Det är väldigt kul, speciellt om man får chansen ibland att höra liksom mickljudet också. En typisk sån här grej, det var det första man gjorde i de här timeouten. Laget gick ihop och sen konstaterar alla i laget, okej, nu är vi några minuter kvar och vi måste sätta en boll för att kvittera matchen eller liksom ta det till förlängning. Vem är bäst att lösa just den här situationen? Och ja, vi har ett tydligt exempel, det minns då till exempel en spelare, Magnus Andersson, som var väldigt duktig på just taktiskt lösa upp det här väldigt fort. Alla tittade då på Magnus och sa, okej, Magnus, vad gör vi nu?
Och det var fullt naturligt. Det bara gick instant. Det var ingen diskussion emellan. Utan alla kunde bänga och säga, okej, den här situationen är Magnus bäst på att lösa. Ja, då så. Mm. Hej Magnus, vad gör vi nu då? Så att säga. Mm. Så fick han lägga upp en plan. Och banne mig, där satt bollen i mål. Ja, för slutkontentan av den matchen som jag precis refererade till var att Sverige vann den på slutet. Vi vände och vann. Och det här är det här som är det coola med det han implementerade. Och som jag sa, det är inte bara svensk idrott som har tittat väldigt mycket på vad Bengt Johansson gjorde, utan svenskt ledarskap generellt inom affärsleden också har väldigt många med mig har honom som en förebild på hur man bedriver en grupp som blir ett team. Men som sagt, jag var inte mottaglig för en sån typ av ledarskap när jag själv var i den, när jag tittade på de här matcherna, utan det är någonting jag lärt mig efteråt. Vänta här nu, det var det han höll på med. Efter att ha läst alla böcker och all forskning och börjat få ett koll på det här, vad var det egentligen han gjorde? Jo, han hade byggt ett team. Och hade han steppat in och slagit dem på fingrarna? Ja, han gjorde det ibland. Men då såg man också på spelarna att, nu hade vi skitit i det blåskapet. Nu var han tvungen att gå in och styra upp, för nu hade vi gått utanför ramarna. Och allt han gjorde var bara putta tillbaka de här ramarna. Det är här innanför vi behåller oss. Och sen släppte han över beslutsfattningen till teamet. Bengt Johansson är, ja, han är, vad han har betytt både för svensk idrott och svensk ledarskap, det går nog inte riktigt sätta i ord, men han var många, många, många år före sin tid, och precis som Kim sa, han var också den som triggade fram till att när jag tittar på lagsporten numera, den mest intressanta delen är timeouts, för det avslöjar nämligen på 2,5 sekund vad du har framför dig. Är det en spelarledd trupp eller är det en ledarledd trupp? Ett annat exempel som nog smittat av sig, jag har sett i andra sammanhang också, precis som du sa, när Bengt tog timeouten så var det laget som pratade, och det andra teamet, motståndarna, där var det en tränare som stod och skrek eller körde en sån här taktiktavla. Det är ju såna här fantastiska saker, man tar fram taktiktavlan och så ritar man ritar upp en idé som man precis kläckte själv som tränare 15 sekunder innan man kallade timeouten, och så ska man försöka förmedla den här idén under stress på 25 sekunder till andra individer som inte har hört den. Och så tittar man på resultatet av den här tavlan och det ser ut som en modern Rembrandt. Liksom sådär. Det är bara en kludd. Det är ingenting. Och sen hoppar man som att nu har pojken och flickorna förstått vad jag menade, och så går vi ut och så kör vi. Bengt jobbade inte så. Han jobbade bara med förtränade förutsättningar. Refererade bara till saker som vi faktiskt har gjort, tränat på, vet vad vi håller på med. För han insåg att när väl matcherna satt igång, ja, nu är höet i ladan. Det spelar ingen roll vad jag hittar på nu. Vi kan bara förhålla oss till det vi har förberett, tränat, preppat oss för. Och se så många mästerskap vi vann under hans era som förbundskapten för svensk handboll. Så Bengt Johansson, tyvärr, gick bort 79 år gammal. Och må du vila i frid. Tyvärr en stor förlust, men ja, stor inspiration. Tack för allt, Bengt.